Och alla i hela klass 5B i Liljeforsskolan i Uppsala har byggt med Lego och hjälpts åt. För de ska vara med i tävlingen First Lego Sleep. Jättebra! Vi har gjort affischer, vi har byggt banan av Lego. Vi jobbar jättemycket. Speciellt den här veckan, för på lördag ska vi gå och tävla. Lite nervös. Hoppas vi vinner. Ja, alltså affischerna är jättebra. Jag gillar att det är så detaljer. Vad har varit roligast med allt det här? Typ att vi fick designa massa saker och sånt. Ja. För att kunna ge på laget. Och bygga olika saker och sånt. Ja, vi får lådan. En stor bit av tävlingen är att bygga och programmera ens robot så att den klarar olika uppdrag. Hur är det man gör? Hur programmerar man? Alltså typ, man lägger typ hur snabbt den ska köra och hur många centimeter och vilka typ de här kopplingarna. Det här är typ C och D, de där. Och sen vart den ska svänga. Men lär ni er saker då? Eller är det mest för att det är kul där? Eller? Nej. Samtidigt man lär sig och har kul med det här projektet. Vi lär ju oss att samarbeta och lyssna på varandra. Vad är det för uppdrag ni satsar på då? Vi satsar på att göra typ många. Ja, roboten är programmerad för att göra uppdrag på mattan. Putta upp den här skärmen och vindkraftverket klarar de till exempel varje gång. Det här är 10 poäng. Det här är 20 poäng. Men det finns många svårare också. Till exempel den här bilen. Men bilen ska åka ner. Den har vi typ jobbat på och den har vi inte gjort klart än. Alltså det är typ 50% ja och nej. Det känns som det är mycket press att vara programmerare liksom. Alla har gjort grejer liksom, men om det är ni som måste se till att roboten funkar på lördag. Hur känns det? Det känns lite pirrigt och svårt. Och det finns ju konkurrenter vägg i vägg med 5B. Och här är de största rivalerna, 5A. Hur är stämningen mellan 5A och 5B när det kommer till den här tävlingen? Vi är bra vänner. Men vem har gjort den bästa roboten då? Det beror på. Men vem kommer komma först på tävlingen på lördag då? Det får vi se. Det kommer bli superroligt. Vi avslutar oss 5B. Kommer de få ner bilen?